Jag vet hur det ser ut när en människa skjuts ihjäl. Så här ser det ut, så här är det. Jag har ingen förstärkning att ge dem. De får köra så länge de kan och det är sista droppen som gäller där. Kom. De bryter igenom från vår vänstra sida. Och det börjar ju vina stenar, brandbomber, det börjar brinna. Om jag säger utlandsmission så tänker du kanske i första hand på Balkan och oroligheterna där. Hela 17 000 svenskar har under åren skickats till den konfliktdrabbade regionen. Titta! Hallå Kalle! Det är bra? Det är bara bra. Hallå! Vilket äventyr! Men vad är det? Det är väl 19 år sedan. Ja, 2004. 2004, det var bara någon vecka sedan, så var det ju 17 mars årsdagen. Vi ska nu ta oss tillbaka till 2004 och till en händelse där 26 svenska soldater medaljerades för sina insatser. Vi ska få följa med Niklas och Karl-Henrik till den plats där den dramatiska händelsen utspelade sig. Det ska bli spännande att se hur mycket det har förändrats, så det är nog en hel del. Ja. Man känner igen sig. Precis. Men om jag svänger höger här nu, då här var det väl vi stod någonstans. Det här ser vi vägen går upp på sidorna, va? Vi tillhörde ju en skyttegrupp där vi körde ett pansarfordon, ett finskt som heter Sisu. Jag var förare och jag var tung kulsprutteskytt. Vi hade samma tjänst. Men det var liksom, vi var 8 man i gruppen. Så att när vi körde så åkte de andra där bak i pansarträngbilen när vi skulle förflytta oss. Motsättningarna mellan befolkningsgrupperna i Kosovo hade återigen ökat. Ryktesspridning och år av uppdämd frustration gjorde att det låg något ovisst och hotfullt i luften. Den svenska styrkan på plats tyckte sig känna att något bubblade under ytan. På morgonen så blev vi, vår grupp och två av grupperna i vår pluton blev utstationerade tillsammans med en grupp från en annan pluton som vi fick förstärkning från. Strax söder om Pristina vid en vägkorsning och var lite i standby för att det hade varit lite oroligt och det fanns liksom signaler på att det kanske skulle bli kravaller igen och sådär. Jag har ett litet otrevligt scenario här i och med att flyktvägarna inte är så speciellt stora, så det är bara att slåss som är kvar för den här hoten. En stor uppretad folkmassa rör sig mot svenskarna som i sin tur har fått stöd av enheter från andra länder och av FN-polisen. Man börjar förstå att något håller på att hända och Niklas och Karl-Henrik befinner sig i frontlinjen. Det var två bryter hållningen, de bryter igenom från vår vänstra sida. Det är allvarlig stenkastning, så räcker 90 meter just nu. Vi behöver något mer förstärkning. Polisen kommer omgruppera nu. Niklas sitter uppe i tornet på Sisun och Karl-Henrik på förarplatsen. I övrigt är fordonet tomt. Deras kollegor har grupperat runt vagnen i full kravallutrustning. Och det börjar ju vina stenar, brandbomber, det börjar brinna. Så jag sitter liksom och skyddar mig själv och trycker bort de här Molotov-cocktailen. Jag känner, som jag sitter i vagnen, jag känner mig väldigt trygg. Jag är väldigt orolig för de som avslutar vagnsbesättningen.
Ja, nej, de fick ju ta väldigt mycket stryk, våra kamrater där ute. Och det är här någon gång det blir skottlossning, och jag uppfattar det som att det är skottlossning inifrån byn, från Kaglavica. Och jag tror det var att om det var ungefär den här vinkeln någonstans det kom ifrån, va? Här. Och jag hade ju mantlat upp min kulspruta en gång. Och så kom ju någon högre chef och bara sa det är eldtillstånd. Och då dröjde det inte länge innan det började svischa kulor. Då ser jag en skytt. Ja, det är nog 4 skyttar ungefär här nere. Ja. Som håller på och skjuter. Ja, jag ser ingenting för jag sitter framme i förarplatsen, så det är helt in. Och den ena var här nere i alla fall. Så det small ju upp i pansarplåten när jag satt. Jag vrider upp mot höger och där ser jag 4 skyttar som i alla fall en som står och skjuter med någon automatvapen. Jag har han precis på kornet. Det är ju en 12,7 mm kulspruta med brandpansarspräng, så det bär ju fram. När jag såg att han kan inte hantera riktigt sitt vapen, där tänker jag ger han en chans. Jag skjuter en salva i 20-25 meter jämte han med det här brandpansarspräng, så det bara yr upp och då bara slänger han vapnet och springer därifrån. Och då är det en annan som springer runt och ska ta vapnet, så lägger jag en ny salva rakt på vapnet som studsar till. Läget är oerhört spänt. Jag bedömer att det är 500-600 personer på väg mot Kaglavica. Och det finns bara lite polis och lite pluton mellan dem och serberna. Då har allting liksom växlat upp ytterligare en nivå. Då förstår man liksom att det här är inte bara kravaller på något sätt. Folk blev skadade. Det vet vi. Ambulanser körde ju sen också. Det vet vi. Och det har vi fått i efterhandrapporteringen också. Liksom. Men det var ju det. Vi hade ju den funktionen. Vi står emellan. Ja, då blev vi ju måltavla. Då har de ju kastat brandbomber och grejer på oss i flera timmar. Så det rann väl ner i luftintagen antagligen, ja. Och tog väl till slut död på motorn. Sison har havererat utanför en ursinnig folkmassa som vill se blod. Samtidigt har någon stulit en lastbil i närheten och är på väg rakt mot svenskarna. En del soldater där är svenska, men även då norska soldater som har kommit, som har förstärkt oss. Jag vet inte om det var ett befäl som hade pistol. Det kan det ha varit. Men den norska soldaten tar upp pistolen och skjuter föraren. Det sker inom 5 meter från mig ungefär. Och det som jag också hinner notera är att lastbilen kör förbi, men då är det ju att lastbilen har kört över någon i folkmassan. Det ligger ju en person väldigt tillplattad, tragiskt, död av lastbilen. Och hade inte den här norska soldaten skjutit den här föraren av bilen, då hade vi haft döda i pluton. Ja. Skottlossningen avtar för en stund och den aggressiva folkmassan vågar sig åter upp på vägen mot Niklas och Karl-Henrik. Sison är trasig och rör sig inte ur fläcken. De båda är fast i fordonet. Och folk börjar ju klättra på vagnen då. Och det är stora hjul och det är lite halt och så det tar lite tid, men de är ju ändå på väg upp. Då står de utanför med stenar och liksom
och hugger på vagnen och står på vagnen. Och de här fönsterrutorna är väl ändå en 5-6 centimeter tjocka. Och så står och hugger på den, men sen så känner jag liksom hur det börjar spricka. Så jag har ju handen på rutan och så bara känner man att spricker rutan. Det går inte hål i den, men den spricker. Liksom att, ja, då hinner jag fundera på hur länge kan vi vara här inne? Det enda vi kunde göra var ju att rapportera vad vi såg. Ja, och jag började desarmera alla handgranater. Det gjorde du där bak i bollhavet. Plockade ut lite magasin och vi hade ju plutonens vapen. Ja, men precis. För hela gruppen och pluton, massa vapen extra i vagnen. Nu för att de hade ju kravallutrustning på sig, kunde ta stridsutrustningen. Och sen hade jag ju också tanken, jag visste ju att det var en lucka som inte fungerade så bra i taket. Kommer de någonstans först och främst så kommer de i den. Så jag hade AK nära där liksom. Här får man ju försvara sig. Från Romeo Lima 3, hur ser det ut där framme för Romeo Lima 3 så svårast? Det är ett oerhört allvarligt läge. De förbereder sig på det värsta. Men så plötsligt så hör de ett ljud utifrån. En annan SISU-vagn trycker sig igenom folkmassan fram till Niklas och Karl-Henrik. Och då öppnar jag bakdörren hela sen när jag ser att det är dem och så ut, säger de. Vi sa vi måste ha ut vapnen, så vi tog vapnen, lastade ur. För jag vet att jag har en sån här minnesblick väldigt tydligt. Jag kommer ut från vagnen och då är det en norsk soldat som springer runt och brinner. Eller liksom hans kravallutrustning. Liksom, han har fått en molotov-cocktail på sig, så det är liksom bara det här eldmolnet är över honom. Jag upplever ju att det var väldigt snart jag ser en på taket som trycker upp en lucka och så ner med en molotov-cocktail. Ja. Och så övertänds vagnen bara. Ja. Så går jag tillbaka och då blir jag, eftersom jag suttit i vagnen, sådär skyddad. Som jag inte förstått vilket helvete det var riktigt utanför. Men då ser jag ju bara liksom, sitter bara i dikerna längs vägen. Så sitter liksom mörbultade, omplåstrade norska och svenska soldater. Och jag undrar med, vad fan är det som har hänt? Då menar jag, även om man liksom har sett det så har man inte jag har då inne i vagnen inte förstått det. Liksom den anstormning av stryk som levererades. Och sen så slutade, sen vet jag bara, sen blev det ju liksom bara, nej men nu lastar vi upp och åker hemåt. Och då vet jag när vi rullar in mot Camp Victoria där så ser jag hela Kosovo-Polje bara brinner, hus ut på, det är en stor slätt som man ser flera kilometer. Man såg det brann från byar och brann lite överallt och jag tänkte bara shit, vad är det som har hänt idag egentligen? Vi var ju väl kanske det enda stället där KFOR lyckades hålla isär detta över hela Kosovo. Hade vi släppt igenom dem där så hade de bränt hela Kaglavica, det är jag rätt så säker på. Ja. Vi fick ju mycket fokus eftersom det var våran SISU som brann, men det var hjältar allihop här. Alla har sin historia att berätta och alla gjorde sitt på sitt ställe. Alla i förbandet gjorde otroliga insatser den dagen. Från pluton till kompanier till bataljon. Ja. Karl-Henrik och Niklas blir tillsammans med 24 andra svenskar medaljerade för sina insatser under oroligheterna i Kosovo våren 2004. Även om alla som åker iväg på mission har sin upplevelse, sin mission, sina upplevelser, så blir det ändå att vi har tillsammans ändå upplevt någonting. Vi har haft svensk uniform på oss i olika delar av världen. Och det är ändå liksom någonting som binder oss samman. Som genom ett under så behövde inga svenskar sätta livet till vid oroligheterna i Kaglevica. Men av de 17 000 som tjänstgjort på Balkan i rikets tjänst så var det många som inte återvände. Ägna gärna de som aldrig kom hem igen en tanke.